Niklas, Örebro är det som väntar denna gång. Tankar kring dagens motstånd? Mm, en uh, tuff bortamatch. Uh, generellt mot Örebro är det mycket tryck. Uh, de brukar sätta full fart från början. De är i en situation där de har torskat mer än de har vunnit sista tiden. De kommer från en förlust i, i torsdags uh, i Oskarshamn. Så att, uh, det kommer att tagga taggat Örebro vi, vi möter. Så det gäller att vi är med direkt från starten. Ja, om vi ser till segern i torsdags, vad därifrån ser ni som viktigt att ta med er inför matchen mot Örebro? Ja, men vi är ute efter att hitta en jämnhet i matcherna. Vi har spelat väldigt mycket nu sista tiden och vi ser i vår prestation att vi inte alltid är på, på topp, vilket är helt förklarligt. Men, men vi hittar ändå en, en, en hög lägstanivå där vi inte tillåter varandra att förlora matcher. Så att, det är väl också där vi vill hamna idag. Men en, en, en jämnare prestation över 60 minuter vore fint idag och vi, vi har bra fokus inför den här matchen. Vad tror du temat kan bli på dagens match? Temat är att vi vinner alltid. Vi går all in de här sista, sista matchen innan ett uppehåll och första matchen efter ett uppehåll. Det blir alltid många poäng det handlar om i slutet av säsongen och det är ofta de matcherna där man släpper lite på det eller kanske inte riktigt redo på de matcherna. Så det brukar vi, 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 vi påtala extra i de här matcherna. Om vi ser matcherna mellan Växjö och Örebro, hur skulle du beskriva dem? Eh, jämna och tajta, två lag som spelar ganska likt system. Eh, vi har ju lite olika connections bland tränarna här som, som vi, har, vi har sett innan. De har i sitt på som har varit här innan och vi har Jörgen i vårt på som har varit i Örebro också. Så att det finns likhet i vårt spel. Eh, jag tycker att Örebro inte är så offensivt skickliga som de var tidigare, men de har en defensiv struktur som är, som är svår att överlista. Men, eh, Uh, vi är i ett flow just nu med, med poängmatcher. Uh, jag tycker vi känner, det känns uh, skönt att åka till Örebro idag och kriga för tre poäng. Tack så jättemycket Niklas och stort lycka till i Örebro! Thank you!